Vi börjar dagens video med gammalt kaffe. Det var kul att köra en liten trip back to memory lane. Så idag har jag såklart löst det ni vill. Alltså ert ord är min lag, det vet ni redan. Och jag har sagt till min redigerare att fixa ett nytt klipp med videos som jag inte har tittat på förrän nu när vi sitter här. Ibland så känner jag så här, jag vet inte riktigt vilken sida min redigerare är på. Ibland känns det som att hon vill slakta mig och underhålla er och få mig att ha panik. Men kan inte ni kommentera så här nere i kommentarsfältet alltså vad ni hade velat att hon gräver fram? To be honest, jag tycker att jag blev slaktad sist. Kommentera nere i kommentarsfältet. Okej, vi hoppar in här nu då i del 2. Gud, nej men nu blev jag nervös igen. Jag är tillbaka, Sveriges mest behagliga stöd. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att roasta de nykläckta Ex on the Beach-deltagarna. Det är dags. Men alltså, det här introt är så jävla... Det är så jävla iconic. Men alltså, sminket... Jag tyckte jag var skitsnygg här. Men det där sminket vet jag inte riktigt. Jävlar vad ljushårig jag var. Shit, okej, vi fortsätter. Jasse, oh my God. Reagerar. Alltså det här introt som vi hade på Jasse reagerar, alltså det är ju samma redigerare som jag jobbar med idag. Och vi har såna sjuka hjärnor hon och jag. Alltså du vet så här, vi kan sitta och tänka så här, hur ska vi göra det här? Och så händer det och så blir det så jävla bra. Alltså jag tror på riktigt att vi gjorde det här introt på alltså typ 10 minuter. Ni vet när man hittar vissa människor som man bara så här, vi är otroliga ihop. Alltså allting vi gör blir så här bra. Det är helt sjukt. Alltså cred till oss. Vad du kastar en relation i. Du vet om hur mycket jag har ställt upp och hjälpt dig också. Ja, men jag tycker jag har ställt upp för dig också. Du valde att kasta upp en relation. Jag hoppas en relation. Jag har fått hjälp med att städa hemma och fick låna min lägenhet. Det här är så jävla sjukt. Jag minns det här. Alltså Paulina Pau. Cat Pau. Alltså det här är så sjukt att hon bara, du hjälpte mig att städa. Man bara, herregud. Alltså hon var så jävla på hugget. Jag minns, jag var så otaggad på att bråka med henne. Jag kände bara, det räcker. Men hon ville verkligen bråka med mig. Till slut så fick hon ju mig att bli arg. Men det krävdes fan några vänner till att jag skulle bli riktigt jävla lack. Och herregud, du hjälpte mig att städa hemma. Du kan inte sitta här och säga att jag var värst din vän i 10 år för att jag städade din lägenhet. Det sjukaste jag har hört. Wow, du vill bara trycka ner folk. Nej, jag är inte här för att trycka ner folk. Nej, men du kan vara ditt extra skit varje dag för få han. Nej, det tycker jag inte att jag har gjort. Adrian, Erik, Diego och Alex, alla sa att du behandlade honom som skit. Till och med Diego sa det. Ja, men då frågar jag Diego sen om han tycker det. Alla här inne tycker att du behandlade Adrian fel. Okej. Alltså det här är så jävla sjukt att hon ändå säger så. Man bara, alltså det var jag som hade blivit bedragen med en strippa. Alltså, men jag behandlade Adrian så jävla fel den här säsongen. Det gjorde jag inte. Kommentera, vad tycker ni? Alltså vi alla minns ju den här säsongen. Det var kaos. Ska jag säga så, jag skulle aldrig... Okej, men du skulle tycka det. Du ligger ju och blir pullad av Diego varje kväll. Vem har sagt det? Alltså ni vet, man kan säga mycket till mig. Men när du börjar anta att det har varit saker i mitt... Ni vet vad som inte har hänt. Då sätter jag ner foten. Där blev jag lack, jag kommer ihåg att jag blev fett lack. Jag ville fan strypa henne. Alltså fy fan vad arg jag var. Alltså min och Paulinas relation idag, den är ju, alltså den är som den alltid har varit. Alltså vi följer varandra på Instagram. Jag skulle inte säga att vi är ovänner. Vi pratar lite ibland. Paulina känner ju killen som jag dejtar idag. Så jag skulle nog ändå vilja påstå att det är mycket därför vi hörs också. Eller det har blivit en liksom en link till att vi har typ tagit upp kontakten igen. Men vi umgås ju inte. Alltså inte alls. Men vi pratar ibland på Instagram. Alltså jag är ju så här. Ibland kan jag ju titta tillbaka på tiden när jag och Paulina var vänner och verkligen saknar våran vänskap. Men så blir man påmind om vissa såna här grejer och så känner jag bara så här, oh, it's way too much drama for me. Men det är ju kul att titta tillbaka på det och garva. Vi var ju väldigt goda vänner när vi var väldigt unga. Men jag skulle inte säga att vi är supernära idag. Det är väl det. Ja, okej, Jasse. Vem av alla killar faller dig bäst i smaken? Men det är ju ganska... Solklart att det är Diego. Förfråga, hur känner du Adrian över detta? Ja, jag är ju ditt ex för en anledning. Det är som det är liksom. Det är ju smukhet saken. Det är... Nej, alltså gud, jag är så mobbad här. Alltså, jag måste ta en snus.
diskutera, kan vi diskutera om hur jag trycker upp min snus också? Den ska liksom längst bort in i Mordor. Alltså jag är på hugget här. Det märker man att jag liksom sitter och klappar Diego på låret liksom. Alltså jag vill ju bara trigga Adrian här, för jag var så jävla arg på honom. Och jag tyckte att han hade triggat tillräckligt med mig. Så att här sitter jag ju bara och provocerar. Alltså fy fan. Alltså fy. Alltså ni vet, alltså den här, alltså det här programmet literally. Alltså man, alltså när vi ändå ska sitta här och titta på det. Mitt jobb, eller min roll i hela min Ex on the Beach historia, det var literally att bara sitta att, och liksom kasta eld och bensin i onödiga saker. Alltså tänk om man hade suttit så här idag liksom. Alltså helt ärligt. Ta det som en man och gå vidare i livet. Fun fact about me och Diego i Ex on the Beach. Vi hade ju aldrig en riktig, alltså vi hade ju aldrig någonting på utsidan. Vi har aldrig gjort någonting. Han ville vara med och det löste vi liksom. Så att, ibland i Ex on the Beach så hittar man på att man har ex, för att ibland så vill vissa människor vara med och ibland så behöver du fler ex också för att det typ ska bli en intressant säsong att titta på. Men det är ganska vanligt i det här programmet att folk hittar på ex. Det enda riktiga exet jag har haft är Adrian och Jerry, tror jag. Om jag inte missar någon här nu. Jag tycker du är fett skön, fett härlig och du har många egenskaper som är alltså jävligt attraherande. Är det så? Mm. Du är lite betuttad då? Jag är betuttad. Jag är med. Ja, absolut. Men jag tror inte vi kommer ligga. Nej. Jo. Nej, oj. Dirty gang. Dirty gang. Dirty gang. Ja, tänk så bara klick. Alltså, tänk så har vi skit dålig sex. båda så överdrivet sönder. Nej, det tror jag verkligen inte. Nej, jag tror vi kommer jävligt bra sex. Men sluta! Varför sitter jag och pratar om sex? Alltså det där känns inte typiskt mig att sitta och prata så här. Det här var liksom någon last minute. Jag har inga mer bråk att bjuda på, så nu måste jag sitta och prata om sex. Alltså jag såg att fett många av er hade kommenterat under förra videon vad min relation med Niklas är idag. Och alltså vi har ju ingen relation alls idag. Eller vi följer varandra på Instagram ibland, så frågar vi hur vi mår liksom. Men jag har inte jättebra relation med någon utav mina ex. Men grejen är, jag tänker att vi måste reda ut det här en gång för alla, för det känns som att det är ett stort frågetecken om vad som hände där. Och så här är det. När vi kom hem till Sverige, alltså så här, mycket i de här programmen blir ju liksom en bubbla. Och man liksom nästan ibland så känns, alltså jag tyckte om honom väldigt mycket när vi var där, men när vi kom hem till våra normala liv i Stockholm, sa jag i Sverige precis, vi var ju i Sverige, men när vi kom hem till våra normala liv, jag till Stockholm och han till sin stad, så kände jag bara att våra liv inte, alltså det var liksom ingen riktig romans. Förstår ni vad jag menar? Det är trots allt ett datingprogram, även om inte det framkommer varje gång. Och när de ser att du börjar få en relation med någon, då gör ju produktionen allt i sin makt för att vi ska bli ännu mer kära i varandra. Det ska vara liksom riggade dejter, det är tända ljus och det ska vara, berätta, vad känner ni egentligen om varandra? Hur mycket tycker ni om varandra? Så att du liksom tvingar ju fram känslor som kanske inte riktigt är där. Och så var det med det. Alltså Niklas är en jättefin kille. Jag hoppas verkligen att han träffar en fin tjej någon dag. Alltså han är ju så snäll. Men det var liksom ingenting för mig där och då i livet jag var. Där och då i livet. Så jag önskar han allt gott i livet. That's it. Fan. Det finns en jävla trött i hela mitt liv. Nej. Jag tror aldrig någonsin jag skulle träffa en sån här människa. Alltså jag vet inte, jag blir helt svag i hela min kropp bara jag kollar på dig. Alltså. Jag är så jävla glad, så fin. Alltså jag är skitfull, jag kan inte ens prata. Jag är så jävla glad, jag träffar dig. Man bara, drick vatten för helvete, Jasse. Åh gud, det här är nog det mest plågsamma klippet vi har tittat på idag. Jag kan inte av att se sånt här. Alltså det här är så jävla cringe. Här, du ska få den här ringen. Vad är det för ring? Jag kommer gråta, jag. Perfekt storlek. Jag kommer aldrig ta av den här ringen. Oj, ser ni någon ring idag eller? Nej, den drogs av. Lyssna, jag på alltså, riktigt, jag älskar dig. Ja. Jag tror aldrig jag skulle säga så här till en människa i ett tv-program, men jag säger, oh shit. Jättetårig. Jag är ledsen. Herregud. Nej men fy, paus, måste vi titta på det här? Alltså vad fan. Jo, jag får panik. Och det är också det att han säger att han älskar mig. Jag säger inte ens det tillbaka. Fy fan vad stelt. Alltså det här är jättestelt. Alltså jag får panik, det kryper hela min kropp. Nej men jag vill inte se mer. Jag vill inte se mer. Oh shit. Jag
alltså jag tycker det här är jobbigare att titta på än när jag kastar drinkar. 100%, alltså hands down. Jag tycker att det är det. Kan du respektera att det är så jag känner i situationen? Absolut, men du kan. Bra, nu tar vi det här samtalet imorgon. Nej. Jag gick in och la mig här. Om du tar det imorgon så har du redan gjort bort dig. Så känner jag det. Okej, okay, jag har gjort bort dig. Du respekterar inte. Jag gick in och la mig här själv. Alltså jag älskar att Adde bara sitter där och bara vad är det som händer? Adinator och jag har ju liksom en historia genom alla säsonger att han alltid var med i något hörn. Han sitter alltid bredvid eller bär bort mig. Har ni inte själva tänkt på det? Min åsikt just nu. Alltså förlåt, men du hör allt den jag sagt. Tryck inte fucking ner hennes mening. Lilla rara damer. Du är otrogen mot en fucking strippa. Och du behöver en fucking skit. Nej, säg det. Det där är så bra. Hon spottar han i ansiktet alltså. Ibland går det lite för långt i de här programmen. Alltså jag ska inte ljuga alltså, det, eller många gånger gick det alldeles för långt i de här programmen. Det är jävligt mycket känslor. Och det är väldigt mycket alkohol. Jag tror att den här kvällen fick vi vodka Red Bull. Och produktionen kom in dagen efter och sa att ni kommer aldrig mer få vodka Red Bull. För ni kan inte bete. Jag har faktiskt ingen aning om vad Sara gör idag. Jag tror att hon lever sitt bästa liv, förmodligen. Suger på min bästa vän här inne. Jag tycker det är äckligt. Du är äcklig. Du fortsätter vara äcklig. Kan du sluta vara det? Så vi kan ha ett liv här tillsammans, eller? Oj. Alltså, flytta ett äckligt ansikte. Oj. Vilken äcklig alltså. Du fortsätter vara äcklig mot mig. Det räcker inte med att du har lämnat mig. Det räcker inte med att du har bedragit mig. Du måste limma på min bästa vän här inne. Ja, men alltså, på riktigt alltså. Vad vill du från mig? Vad vill du? Vad fucking vill du från mig? Fucking äckla alltså. Nej! Det är inte okej! Det är bra. Han är så fucking äckla. Jag får gåsa när jag tittar på det här. För det där är faktiskt ganska hemskt. Alltså jag minns det. Jag var så frustrerad alltså. Jag kände bara, nu får det fan räcka alltså. Han, alltså jag vet inte. Han var så jävla oskön mot mig. Vi var så jävla destruktiva mot varandra. Alltså hands down. Men alltså fy fan vilket rage jag kunde få på honom. Alltså man ser det bara kryper i hela min lilla kropp. Jag bara, du är äcklig. Alltså jag kan ju typ inte ens liksom hantera min lilla kropp. Alltså i den här säsongen, i Ibiza säsongen All-Star-varianten. Alltså jag hade ju gått igenom väldigt mycket innan jag klev in där. Min pappa hade ju precis gått bort. Adrian hade lämnat mig typ 2-3 månader innan det. Så att jag var ju väldigt, alltså jag var väldigt frustrerad. Så att jag valde ju att dra typ så här 4 dagar efter jag hade begravt min pappa. Så att jag mådde ju inte toppen liksom. Alltså det gjorde jag ju verkligen inte. Men det är så sjukt nu efterhand att se det här och bara så varför gick du in i det här huset när du mådde så här dåligt? Oj, nej. Det här kommer att bli skönt, för jag kommer att vara inlåst i ett hus utan mobil. Jag kommer inte ha någon kontakt med omvärlden. Jag kommer bara vara inlåst med de här människorna och fokusera på att spela in TV. Sluta, jag kommer börja grina. Vad vackert, min pappa. Det här var ju det vi pratade om nu tidigare. Vad fint. Alltså baba fick ett litet, en liten tid här också. Gossigt. Det här var lite som att verkligen gå tillbaka i de åren vi gjorde Jasse reagerar och allt det här hände och alla de här extrema situationerna hände. Det var ju liksom en era i mitt liv. Jag hade väldigt kul under den perioden även fast jag var väldigt ledsen. Det får man faktiskt inte glömma bort. Jag jobbade ju alltså som hårdast under den här perioden. Och det var ju mitt sätt att liksom maska av allt det här jag gick igenom. Men det är väldigt kul att titta tillbaka på det. För att jag är ju absolut på en helt annan plats i mitt liv idag. Intressant. Kommentera ner i kommentarsfältet om ni vill att min redigerare sätter upp fler klipp som jag ska reagera på. Eller om jag ska reagera på något helt annat. Alla kommentarer är välkomna. Så ses vi i nästa video. Puss puss.